exklusivt kolon, världens sämsta anekdot. Finns det någonting du och jag älskar mer än bra berättade bra anekdoter? Ja. Jag är helt besatt av anekdoter. Jag skulle vilja säga nästan att jag älskar dem mer än mina barn. Ja. Då ska man veta att man... Jag älskar ju mina barn. Det gör du verkligen. Det är en begåvning det där, att komma in i ett rum, slå sig ner, bränna av en story på typ en minut och då trollbinda sällskapet. Vi har ett perfekt exempel här då. Det är Matt Damon. Han berättar en anekdot om när han åkte till London med sin dotter. Titta här. But when she would have been about 10 and we took her to the Prince concert and we ended up the people with Prince put us literally next to the stage. We could reach up and touch Prince and I turned to my wife and I said, we've completely ruined this child. This is her first concert. Unbelievable. You some can't. Poor guy. And like, she's going to get to college and he's going to be like, I got concert tickets. And she's going to be like, when do we meet Prince? I mean, what's, you know, please, I saw the best concert right up close, yeah. But we got to go back and talk to him afterwards and he was just amazing. And he said the most awesome Prince thing ever, which was, I was just chatting with him and I asked him, you know, I said, you still live in Minnesota, don't you? And we were in Europe at the time, we were in London, and he just turns and he looks me right in the eye and he goes, I live inside my own heart, Matt Damon. Golvad, helt jävla golvad. Det borde finnas, tycker jag, kurser i anekdotberättande på Lunds universitet med dig som någon slags prefekt, eller vad heter kanske, det? Vi ska se varför strax. Vi nåddes idag om motsatsen till detta då, något som kan vara världens genom tiderna sämsta anekdot, och den berättas av en minister. Vi ska hålla på den lite. Ja. Det ska vi göra. Innan vi tittar på den, tycker jag du då, Fredrik, ska bena ut exakt varför Matt Damons anekdot är så kallad perfektion. Ja. Och det ska du göra med hjälp av en... Flanellograf! Flanellograf. Flanellograf. Det är jag. Jag har brutit ut 6 stycken viktiga ögonblick ur den här minuten med att Damon levererar hos Jimmy Fallon då. Och det är så att med alla anekdoter så finns det 6 byggstenar som alla. Bör följa. Alla anekdoter, 6 dramaturgiska byggstenar man bör följa. Och Matt Damon då, som vi ska se, han dansar sig elegant fram kring de här otvunget. Det känns inte som en ansträngning. Som en rysk konståkare. Ja. Perfekta piruetter. Verkligen dopad till och med. Till att börja med, man bör ha ett spännande objekt då givetvis. Vad säger Matt Damon? Well, she would have been a better friend. Han pratar om sin dotter. Det är en kändis dotter som är inblandad. Privat, ja, personligt. Exakt. Ja. Matt Damon själv är inblandad och de är på en Prince-konsert. Alltså... Han mår bra. Det han mår inte dåligt när han sitter där. Nej. Sen bör det finnas närhet, access till en främmande värld kanske som vi andra då inte har tillgång till. Ja, we could reach up and touch Prince, säger han. Ja. Är inte det lite stöddigt då? Eller? Jo, men det kan man få vara ibland om man sitter på guld. Okay, ja. Sen då, självdistans och humor. Då skrattar han till här hos Jimmy Fallon och säger då att han har berättat för sin hustru, we've completely ruined this child, säger hon, blir helt bortskämd av det här. Ja, ja, ja. Sen då är det bra om man kan kasta sig ut i lite berättarglädje också. Lite kreativitet, lite den stickspår. Den är väldigt luddig, tycker jag. Ja, jo, men det är det som är så beundransvärt hos honom. Att han vågar det. För det är berättarglädje inom en minut. Ja, det är exakt. Det, ja. Men det är Matt Damon gör. Han går alltså in i sin dotters framtid. Hon är 10. Hon går på college. Ja, ja. Eller 10 år senare. Hon går på college. Någon kille bjuder ut henne på en konsert. Hon har då blivit bortskämt av hela den här upplevelsen. Ja, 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 ja. Så hon säger då till den här killen då, om 10 år, when do we meet Prince? Stort skratt. Ja. Sen då, sen är det viktigt att behålla fokus. Nu måste man fram mot ett crescendo. Då måste man till med en uppbyggnad. Mot payoffen. Mot payoffen, givetvis. Och då säger han då, we got to go back and talk to him afterwards. Ja. Vem är det då? Jo, det är Prince, en av världens mest gåtfulla artister. Varför ska kändisar alltid bak och prata med artisterna? Det är mysigt. Och då får de här anekdoterna. Och slutligen knorren då. Man får då precis det man vill. Man får en ny sida av Prince, men den förstärker bilden man har om den skruvade Prince när han då säger, I live inside my own heart, Matt Damon. Detta, mina damer och herrar, detta är 5+! Och det är i skenet av dessa då dramaturgiska vändpunkter vi måste följa eller syna följande anekdot. Kanske världens sämsta anekdot genom alla tider. Den dras av migrationsministern Helene Fritzon. Jag är ledsen att behöva titta ner här, men hon är inte så household. Och hon berättar då alltså hur det gick till. Hon ska nu berätta hur det gick till när hon fick erbjudandet om att bli migrationsminister. Redan där är det ju så tråkigt. Ja, världshistoriens sämsta anekdot. Nu kommer den. Det är ingen hemlighet. Vi stod färdiga med skulle iväg på sonens fotbollsläger. Packat fritidskläder och lite enkel mat och tillaga i husvagn och allt var liksom. Vi skulle åka, vi skulle vara där. Någon gång på eftermiddagen skulle vi ansluta utanför Köpenhamn på ett läger.
tillsammans med säg, fotbollslaget i byn och föräldrar i byn och barn och så. Och så dröjde det naturligtvis, det är mycket som ska, också när man har funderat och lämnat sitt svar så är det mycket ändå som ska liksom vara på plats och så. Så att när jag kastade in en resväska, får hon nu berätta precis som det var. Jag har inte berättat någon annanstans, men jag slängde in en resväska med en klänning i och en necessär och ett par klackarskor. Och mycket riktigt så blev det så att vi stannade på Kastrup och jag hoppade av där. Du ser tagen ut. Nej, men ja, det är... Ja, fängslande. Det är en minister. Man kan inte vänta sig mer av en migrationsminister, kanske inte, men detta är så då en skärskådning av Fritzons... Det är lite taskigt, menar jag, jämfört med Matt Damon. Ja, men det, visst. Var, det är alltså Fritzons 1+-anekdot om nya jobbet. Ja. Om man då, det handlar om att det ha spännande... Det är nästan minus-anekdot. Ja, men det kan vi väl säga ja. Då. Ja, det är ingen hemlighet. Vi skulle iväg på sonens fotbollsläger. Hon försöker då sockra ja. Med att det är någon slags hemlighet. Vad är det du kallar spännande objekt? Ja, verkligen. Ja. Men det är det ju inte. Nej. Närhet, access till en främmande värld. Jag har packat fritidskläder och lite enkel mat att tillaga husvagnen. Det är så tråkigt så att man dör, va? Redan där har man ju somnat. Ja, verkligen. Och då fortsätter det sen. Redan det där är så kallat knockout-pill. Ja, redan. Ja. Självdistans och humor, ja, det är ganska långt. Någon gång på eftermiddagen skulle vi ansluta på ett läger tillsammans med fotbollslaget i byn och föräldrar i byn och barn. Det är alltså sladdrigt. Hon tappar det lite. Sen att berätta glädje och kreativitet. Hon tillåter sig själv att vara pladdrig här då. Det här är ju egentligen ett av de kritiska punkterna i anekdoten. Ja, men lyckas man med det här? Ja. Här kan hon ju vända det. Hon kunna ta hem det här. Ja. Alltså revanschera sig. Det är det jag menar. Ja. Men gör om det. Ja, vi ska se. Och så dröjde det naturligtvis. Det är mycket som ska, också när man har funderat och lämnat ett svar, så är det mycket ändå som ska vara på plats och så att. Ja, jag vet, det går ju inte. Det stannar ju till där fullständigt. Men då gäller det då. För de få människorna som är fortfarande är med ja. I den här anekdoten. Ja, men då sitter man och tänker, nu börjar uppbyggnaden här. Nu jävlar. Ja, exakt. Jag kastade in en resväska för att berätta precis som det var. Ja. Är ärlig här nu. Ja, ja, ja. Hon kastade in den här resväskan. Ja. Det har jag inte berättat något. Där skulle man ju vilja säga, oj, i resväskan låg min styckade man. Ja, det hade hjälpt det kanske. Men just det här, det har jag inte berättat någon annanstans. Det är hennes sista då halmstrå att väcka exklusivitet i den här anekdoten. Ja. Men det går ju inte då. Ja. Men jag slängde in en resväska. Och knorren då. Ja, den är själva punchlinen då. Och mycket riktigt så blev det så att jag stannade på Kastrup och jag hoppade av det. Ja, det är fruktansvärt. Det är fruktansvärt. Ja, så är det. Mina damer och herrar.